Nu är det dags för invandrare att gråta i media. så Sådär lagom till jul. Nyligen så dömde domstolen att en kvinna inte hade rätt att använda sin slöja på jobbet. Då det utgjorde en säkerhetsrisk. Hon hade givetvis försökt stämma företaget för att få lite pengar för att hon blev diskriminerad. Men lyckades inte denna gång. Bra det! Sveriges Radio valde därför som opartisk i frågan att leta upp kvinnor som tyckte detta var ett dåligt beslut. Och rubriken blev följande Kvinnor om slöjdomen kan inte välja jobb över identitet. Det är alltså spåret att kvinnorna inte längre kan jobba om beslutet som dessa tas. Och att det är uppenbarligen är Sveriges fel när dessa inte kommer in i arbete. Alltid är det vårt fel. Jag tror att de flesta svenskar någon gång åtminstone varit på en arbetsplats där man tvingats bära eller inte bära klädsel. Det är liksom en del av arbetslivet. Man anpassar sig till arbetsplatsen. Det är inte arbetsplatsen som ska anpassa sig till enskildas preferenser. För det är ju i grunden vad detta är. En preferens. Och de flesta människor har preferenser. Framförallt kring vad de vill bära för typ av kläder. Men det gör det inte till arbetsgivarens uppgift att låta nudister sitta i kassan på Ica exempelvis. Eller hur? Lubna Ahmed som bär hijab säger dock följande till Stadsradion. Varför ska någon annan bestämma vad vi ska ha på oss? Jo, det är ganska enkelt Lubna. För att det är arbetsgivaren som bestämmer klädsel. Det är inte varje enskilt polis som väljer vad den vill ha på sig. Den bär polisuniform. Och det är inte upp till personerna på byggarbetsplatsen om de vill ha en skyddshjälm på sig eller inte. Frågan är ju snarare varför du förväntas få särrättigheter i vårt svenska samhälle. Varför du tycker att vi ska anpassa oss och vårt samhälle efter dig. Speciellt när varken du eller människor som du är tvungna att vara här just i Sverige. Det finns säkert tiotals länder som har lagar och värderingar som förmodligen hade passat dig bättre. Sen kan man ju undra varför Sveriges Radio aldrig ställer den ganska uppenbara frågan att varför är du kvar i Sverige om du inte vill anpassa dig? Varför kräver du religiösa särrättigheter i ett sekulärt och demokratiskt land? Varför är det hela tiden Sverige som ska anpassa sig till migranter som kommit hit? Var är dessa frågor från public service?